Uppgift nummer fem eller fyra. En bågskytt skjuter två pilar med en måltavla. Så har vi sannolikheten att det är träff är 0,4 för varje pil. Så har vi sannolikheten att det är miss. Och det är bara 0,6. Vad skulle vi göra? A där. Rita ett diagram till denna händelse. Okej. Två. Så har vi träff, miss. Och har vi 0,4 där, 0,6 där. Sen träff igen, eller miss. Och sen miss första. Och då blir det bara miss igen, eller träff. Så den här är 0,4, 0,6. 0,4, 0,6. Det här är oberoende händelse, heter det. B. Beräkna sannolikheten att det är miss. Och sen miss. Så har vi. Då har vi. Kanske jag kan runda den. Då har vi den här grenen då. Så blir det 0,6. Det vill säga 0,6. Så får vi 0,36 eller 36%. Så, C. Beräkna sannolikheten att endast en av pilarna träffar. Så ni tar det här nu då. C. Sannolikheten att antingen träff och sen miss. Eller sannolikheten att det är miss och sen träff. Vad betyder det? Beräkna sannolikheten att endast en av pilarna träffar. Så det finns två möjligheter. Antingen träff och sen miss. Eller miss och sen träff. De två är sannolikheten. Så har vi. När man pratar om eller, då pratar man om plus. Så det första först. 0,4 multiplicerar med 0,6. Därmed 0,6. Multiplicerar med 0,4. Det är samma svar, 0,24 där. Därmed 0,24. Skillnaden bara är att din lärare vill se om du har förstått att ordningen är jätteviktig. Alltså den här är träff först och sen miss. Den här träff är miss och sen träff. Har vi 0,48 eller 48%.